kommit ett utmärkt förslag. Och det är grejen jag missar. Jag tänker åka en gång till, då så upp och så en gång till. Och nästan ända längst ner finns det ett litet ställe på höger sida. Där du stannade nyss. Ja, och kan. Nej, långt ner, nästan ända nere. Där stannar vi. Kikar!